fan vad många nära döden upplevs. Med den tiden så lär du ha bajsat mer än vad jag gjorde. Är det bra? Så här, ja. Du blåste mig med 36 sekunder eller någonting. Du blåste dig den med 20. Du har tagit tid att blöna. Jag fick 7.43 fick jag. 7.44 eller vad?